Ja, i de här målningarna så har jag jobbat med tunna, tunna hinnor av oljefärg som jag valsar på för att skapa ett ljus, en närvaro. Och jag brinner verkligen för att väcka det här sublima seendet som vi har. Jag älskar också att hamna i det här läget där vi inte är 100% säkra på om det är målningen som skapar det vi ser eller om det händer i vårt eget sinne. Jag är väldigt fascinerad av ljuset helt enkelt.